Nej, jag slutar på andra mål någonstans. Det är vad jag gör honom. Då kör vi. Framåt rummet. Det är i mitten av basen. Nu tar de vår A. Jupp. Jag har ingen pansarpuss som jag kan göra. Hur ser B ut? Jag vet inte, vi väntar på någon. Är han slarbar inte här än? Vad är slarbar? Långt bak. Okej, okay, vi kör så länge. Jag pushar ut några. Kommer ni med Sandra nu i så fall? I alfa? Ja. Ja, jag laddar på. Är det till gul waypoint? Jag har ingen aning. Vi ska pusha ut och försöka gränsa upp det här området väster om basen på Sanders. Vi är bakom dig, vi är bakom dig. Följ. Yes, yes, yes. En harass nere. Good shot. Tack, bara kör, skit i alla idioter. Följ Kayla. Han är där borta. Ja. Got a mag rider in the area. Håll höger så blir skjuten. Så, vi har rundat norröver. Har du rensat? Vi har rätt mycket söder om. Ta det. Kanske ska jag inte ska ställa upp här. Förbannade så bra. Ding. Grats. Akta sönder runt på andra sidan stenen. Oh shit! Sköt ur vår egen sönder. Ja, det var tvungen. Akta ner mycket infanterister på er norra delen. Ja. En av deras nere. Repositionerar en bit. Tack för mycket. Självmordsbenäget flyg vi har. Det är mycket flyg här alltså. Mm. Det är skit tillbaka med den kullen där. Inte så länge till dock. Oh, fan vad kiss den killen får. Vi kan nu köra framåt till Black. Långt till vänster, en Sunderer. Jävligt långt, han står där uppe. Sorry. Och han är borta. Ja. Jag har kört lite AP-prowler i mina dagar, ser du. De här jäkla Valkyrierna och Mossis och skit. Kommer ni gal? Nej, det är lugnt. Black, den är uppåt. Är du? Clear. Han stack. Han blev nog rädd av mina fyra AP-träffar. Jag tog med mig. Två träffar på honom. Nice. Varför går vi ner halva livet när vi får en AP-träff? Medan vi satte fem? För jag satte en också. Mm, han rök, eller jag bara ryker massvis. Mm, från groundlock någonstans. Ah, där uppe igen. Ja. Sorry, Stark, vad ska jag göra? Ja, no, det är lugnt. Jag sitter och funderar på om jag ska gå och lägga mig. Jag är off som det är nu. Ja, heavyn där uppe dör i alla fall. Tack och lov, jag hoppar ut och lagar lite bara. Jamen. Eyes on an enemy gunship. Jag repositionerar så vi kan se lite mer söder om minor. Akta minor. Ja, det gjorde inte han, så... Hostile galaxy in the area. Liberator.
Jag ska se om vi kan få lite vinkel. Nej, han är ovanför oss. Enemy medic spotted. Enemy medic in the area. Ohohoho, de har allt till flyg någonsin norr om. Jag får säga vi där också. Jo, god. Rätt lugnt, de verkar slåss över den basen där uppe så. Nere. Det är vad det är för mig här. Right. Godnatt. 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 Jag drömmer om proteinshakes eller något. Jag vet inte vad ni fitnessidioter vill hålla på att drömma om. Jag drömmer om det. Jag vill inte drömma om det. Oh, living the fantasy. Living the life. Oh yeah, oh yeah. Fy fan, oh, yeah. Alltså. Living the dream, säger vi. Ja, tack, tack. Live the dream, live the dream. Nej, ha det bra. Det är lugnt ikväll nu, så hörs vi en annan dag. Ha det gött. Tata. Ha det. Jag har bara 7 akkor kvar, Tors. Ja, ska se, vi har ingen ammosund i närheten så jag har åkt tillbaka. Usa, jag har rätt ont med, så... Aidekus. Japp. Skulle du kunna ta dig till min position, tror du? Eller Black, det är vilken som har sämst position just nu. Säg så. Nej, jag står längst bak. Jag funderar om vi ska försöka flytta fram till en mer offensiv position för någon av våra Sandros. Ja, jag kan springa, jag åker. Jag ser, klockan är 11:30. Där inne, där, du kan inte gå in där. Det är på samma person som jag är på. Ja, men är det är okej. Okay. Följ vägen söderut, ja. Tror du var? Fram, block. Tror du var jävligt. Det är gott. Sorry. Ja, jo, jag vet. Det är inte van. Du är inte van vid att jag ger order. Nej, jag vet inte. Nu är det, jag kan ju inte se en as sån här lockdown-position, så du får avgöra. Kan du slå ner här? Let's go. Jag tänkte att du måste resa ut också. Så här fort skjuter jag. Det känns som att det är ganska snabbt. Mm. Det är full anchor och full reload. Här kan vi göra lite mer offensivt framåt. Let's do it. Ja, jag håller kvar min sand där borta som backup. Det tror jag ändå är det. Kom igen, skjut. Mm. Vi har en heavy här någonstans också i låsa på oss. Jag vill att han ska skjuta oss och se varifrån raketen kommer. Jag har inte tagit det uppifrån. Vi får fint bakom sönder. Eller bergen någonstans nästan. Mm. Där försöker rädda Blacks. Vilken är det, den norra eller? Det är den norra, ja. Den östra. Den har en vanguard på sig. Hade. Den blir jagad. Det var en vanguard på... Den kom från norra vägen, om man säger så. Den infiltrerade där någonstans, lys. En C-guy? Jep. Ja, där du är nu. Upp där stod han och sköt på. Han sniper. Okej, okay, det kom en prowling därifrån, så vet inte om han jagar vägen och dödar. Ingen aning. Där är... Mag Riders syrväst. Ja. Ja, på min sönder. Ja, jag rör in. Ta och håll inne på elden en bit så ska jag se om vi kan flytta oss någonstans taskigt. Han fick en träff på mig. Kommer en sönder här nu? Nej! Sorry. Han dog. Ja, det är dumt om jag springer i vägen också. Hur är det med offensiv, Sandy? Är det lugnt? Ja, han lever. Okej, okay. Det var han har dött. Kommer en vakt mot norra Sandy. Kör på kullen här så vi får lite översikt. Ja. Tror jag, det var lite brant där. Ja, det är tjockis. Kör upp här istället. Mm. Så ja. Lightning. Fäster om... offensiv sönder. Vilken offensiv den södra eller? Offensiv den som är närmast då.
Ja, oh, en lightning här, rakt på oss! Hej! Hur dum är det? Kooms! Ska vi försöka samla upp oss lite, vi som är här, både vit och svart kanske? Och följa med Kayla i offensivt info. Yes. Hello! Yo, där är Kayla, alright. Den? Den? Det är du som är han? Fan vad kul att se så många här inne. Herregud, vad i helvete. Ja, men det är vi får ta fyra ifrån. Varför finns det en jävla bil här inne? Men då har de fixat in en harass från PPA, eller? Nej, vår harasser som kör över våra trupper. De kommer här bakom oss. Faktiskt. Nej, åt helvete. Satan då. Min sambo är dödligt. Det är folk på den södra också. Kommer österifrån. Ta nu sambo. Nej, det var visst du. Alltid där. Fan, jag skulle... Varför är det med, dog? Och det är andra gången vi överkörde utav vår jävla Sunderer. Vad är det som skjuter på mig? En jävla Saren, givetvis. Ja, det är läggedags för mig. Ja, faktiskt.